Lopp tre, Frese skyltar till Japiro Queen och André Eklund. Grattis! Tack så mycket! Det var grejer det! Ja, det var ju en femstjärnig debut i min regi tyckte jag. Så att, ja, vad kul! Du skötte det tydligt från början också. Ja, det var ju en viss Thomas Urberg som har lärt mig att köra från springspår. Och nu föll han på det själv, att han har lärt ut mig så bra. Så han missade ju tät på grund av det. Så, men, precis, det var han där fram. Exakt, exakt. Så att, men det var bra för oss. Inte en skön känsla det där att sitta i ledning direkt från tillägg. Är det inte lite extra kul som kusk? Jo, då vet man att man har gjort ett bra jobb, så är det ju. Och sen då? Nej, jag fick köra långsamt till 300 meter. Men sen kom Löfgren och han satte upp fart direkt. Och hans häst var lite skarp också, så det blev ju lite för hårt tempo för oss. Alltså. De blev lite trötta sista 150, men hon stred väldigt bra. Mm. Du har ju en dress på dig som du ska tävla i med Ninja Zon också på V75 så småningom. Hur känns det? Jo, men hon var ju också väldigt fin i sin debut i min regi och allt har ju egentligen bara känts till och med lite bättre efter det, så klart jag hoppas på chans. Och hashtag Simoni ser väl också lite halvspännande ut, va? Ja, tycker också han har en bra uppgift. Sån där häst som bara blir bättre och bättre för varje start han gör och utvecklas, och tycker han har varit jättefin på slutet, så att kommer han iväg bra från start så tror jag på toppchans. Är han väldigt gynnad av distansen? Kanske inte väldigt gynnad, men han har visat att han trivs väldigt bra över 2,6 tidigare. Så att jag tror inte 3,1 är någon nackdel i alla fall. Grattis till André. Tack. André Eklund vinner Frese Skyltas lopp. Han gör det med Japiro Queen.